Jag kan ju fan inte fortsätta. Jag kan inte vara uppe en hel natt bara för att ni ska vara så jävla glada och se på mitt fula feja. Den är så jävla ful, mitt ansikte, den är. Och jag kan fan ta en strykbräda på den själv och lukta på hur mycket skit jag luktar. Det kanske är det som skulle funka. Jag kommer inte sända live 05. Det kommer jag inte göra. Jag kommer gå och lägga mig. Och oavsett hur många som säger emot så kommer jag gå och lägga mig i vilket fall som helst. Och jag måste göra det inom 20 minuter i vilket fall som helst. Så ta och håll käften, era jävla idioter. Inte 04 heller, du fitta. Jag håller käften nu igen, bara för att ni ska lära er lite vett och etikett och hur fan ni gör mål.